När två Stockholmssystrar flyttar ner till Skåne för att starta om så kan vad som helst hända. Eva och Inga-Lill Bjurman har en passion för återvinning. Det ser man på deras möbler och fönster i bistrot. Och det märker man när man ser det verk Eva skapade i glashyttan. Jag fick chansen att träffa Eva, inte bara en gång utan två gånger då jag misslyckades med den första inspelningen. Men Eva tog sig tid så att jag kunde göra om och göra rätt. Ta chansen och leta rätt på dem utanför Sjöbo. Titta på konsten, ät något riktigt gott. Ta med hela familjen vet jag, för här har man råd att bjuda allihopa. Tack så mycket Eva att jag fick komma hit. Hur kom glashyttan Sorankeri till? Det kom till genom att jag öppnade min återbrukshytta 2011 här på gården. Och jag hade mycket sällskap som ville komma och se när jag hade förevisningar. Och då kommer de med buss oftast och då vill de äta eller så vill de fika eller så vill de ha frukost. Och eftersom jag och min syster då har haft restaurang för 27 år sedan så kände vi att nu var vi mogna för det. Så att då byggde vi glasnadsorangeri. Det blev inte en direktflytt härifrån från Stockholm hit, eller hur? Nej, vi mellanlandade i Kristianstad på en avstyckad gård. Men vi tyckte att den var för liten och sen så höll vi på med och hjälpte polisen med vanvårdade hästar. Så att, och då jobbar vi ideellt med det förutom våra vanliga jobb. Mm. Så vi ville ha fler stallar och mycket mark. Och då hamnar vi i Sjöbo. Ja. Och när man ser runt omkring här så ser det ut som det är mycket mer än glashyttan och restaurangen. Men ni arrenderar ut häst? Vi har ett stall som vi arrenderar ut och sen har vi vallodling och sen har vi två stycken hus för uthyrning som vi har på booking som åter bruk så att säga. Mm. Förresten nu när jag kom hit då, jag såg ofantligt mycket svamp runt omkring. Vi har mycket svampplockare här uppe. Ja, jag förstår det. Stannar de och äter här sen då? En del gör det. Kul. Berätta lite om er själva. Ni har alltså historia med restaurang i Stockholm förut. Stockholm. Ja. Som vi drev i 6 år och då jobbar vi 340 dagar om året. Så vi hade ledigt 2 veckor över jul och sen var vi lediga några dagar över påsk och sen så körde vi. Och då hade vi 10 fast anställda och 20 extra anställda. Så det var en ganska intensiv period, men det var jättekul. Och jag var 23 år när vi började och Inga-Lill var 26. Men det var fine dining? Ja, det var. Det var fisk och skaldjur som var inriktningen där så att säga. Om jag förstår rätt, sen ni öppnade restaurangen här nere, så allting lagas här. Ja, absolut. Vi gör allt från leverpastej, majonnäs, you name it. Men vi gör allting från grunden själva, utom att vi bakar inte matbrödet. Nej, det är det enda som vi inte gör själva. Hur blev du glasblåsare? Det var en period mellan 2 jobb och jag såg den här utbildningen och jag kände att det här vill jag prova på. Och det var mitt i prick faktiskt. Det är mitt kall. Det är rätt lustigt att hur livet är liksom, när man inte vet vad man ska göra och liknande. Samtidigt är jag ganska nyfiken på mig liksom, att lära mig nya saker. Det är aldrig för sent så att säga. Nej. Hur kommer det med att återvinna? Det kommer smygande. Och det ligger i våra tänk utan att vi har haft det liksom uttalat. Det är det här med glaset, det är återbruk med stugorna och vi har ju återbruk med möbler. Vi har alltid hållit på att renovera möbler själva och fönstren i bistron är ju också återbruk som vi har köpt på 5 olika ställen i Skåne och sen också då linoljekittat och linoljemålat själva. Kan man ta med sig sina egna flaskor och få dem omformade? Ja, det är många som gör det. Det är många som har haft ett bröllop eller de har varit på en resa eller någonting och så har de
ett minne så att säga, någonting som de har upplevt och då kanske ett gott vin. Då kommer de hit. Ja, det är jättekul. Men det är inte alltid det funkar. Nej, det är det inte. Det är mycket som spricker och det är oftast när glaset ska värmas ner så att säga, när jag har jobbat med det. Ja. Så jag kan ju inte öppna min invärmningsugn förrän morgonen efter. Har det någon betydelse om det är gammalt eller nytt glas? Ja, det har det, för att gammalt glas är skörare och det måste värmas in mycket längre än nytt glas. Men ofta är det ju vackrare också när du ser små bubblor, ja, och sånt här i det. De här gamla konserveringsburkarna är ju lite av mina favoriter kan jag säga. Och de försöker jag att vara på loppisar och på auktioner och köpa upp, för att det är många som bara slänger dem. Jag gillar de här gamla Carlsbergsglasen, ja, och sånt också. Ja, de är också trevliga. Kan man lägga en beställning på andra typer av glasprodukter? Ja, det kan man göra. Jag har ju lampor bland annat. Och sen blyinfattar jag. Och sandgjuter. Så att det är ju tre tekniker jag jobbar med. Så att vill man ha någonting blyinfattat, jag har ju blyinfattat bland annat dörren in hit i hyttan. Och det kommer jag göra mer av och sälja, ja, helt enkelt. Det är väldigt vackert. Det kommer mer och mer. Det är fler och fler som uppskattar det. Ja. Jag har ju varit här och ätit och det har ju varit väldigt, väldigt gott allt jag har ätit. Vad är filosofin runt maten på bistrot? Att göra allting på plats och att alla ska känna sig välkomna. Och att man ska kunna njuta av en trevlig miljö samtidigt som man, om man kommer i ett sällskap, att någon kanske vill ha ett glas vin. Och någon annan vill äta för den är hungrig och någon annan tar en dessert, så ska man kunna göra det. Och så har vi satsat väldigt mycket på små vinflaskor, för att oftast är det en som kör och en som vill ta någonting att dricka. Och vi har också satsat på lokalproducerad öl. Ja, det är jätteroligt att hitta flaskor som man aldrig har testat för. Och det är liksom det som är lite meningen, för då får man en ny upplevelse i upplevelsen när man kommer hit. Ja. Och det är väl också kul att maten, om jag förstår, alltså, råvarorna är oftast väldigt lokala här. Ja, det är de också. Det är bara svenskt. Jag tycker priserna är väldigt humana om man tittar på vad man kan betala på restauranger runt omkring. Det verkar som ni också har en idé att alla ska ha råd att kunna komma hit, ja, och äta. Det har det nog varit, och det var det också när vi hade restaurangen i Stockholm. Där hade vi också allt från barnfamiljer till representation till professorerna från Akademiska sjukhuset bland annat. Så att det var väldigt bredd. Mm. Och alla ska kunna, ja, det är inkluderingen så att säga som är väldigt viktig för oss. Ja, vi har verkligen uppskattat att komma hit. Ja, vad kul. Ja. Hur ser framtidsvisionerna ut för er? Det är att fler och fler ska hitta oss. Och att vi också då har de här tre utställningarna, att vi ska ha ett så större utbud som möjligt så att säga, varierat. Och jag har ju redan nu börjat planera för nästa års. Så det gäller ju liksom, nu är jag nästan lite sent på det, för att alla planerar ju minst nästan, ja, över ett år framöver. Ja, vi brukar ju komma hit varje påsk på konstrunda. Mm. Faktiskt. Mm. Ja, det var de frågorna jag hade faktiskt. Mm. Och jag vill tacka jättemycket för att jag fick komma hit ännu en gång för att reparera mina misstag. Nej, men, det är inget problem. Öppettiderna nu, är det allting stängt nu under vintern? Nu stänger vi, nu börjar alla med ja, värdshus och sånt, börjar med gåsamiddag och julbord och sådana saker. Och det är inte riktigt våran typ av mat. Nej. Utan då stänger vi och sen så öppnar vi i början tidigt i april. Går det att beställa om man skulle vilja ha någon... Ja. Vi tar ju emot större sällskap, det gör vi. Och vi har också catering, så att, det är inga problem. Och glashytten, är den öppnar jag också upp. Det är bara att man slår en signal. Ja. Jättebra. Jag kommer lägga ut telefonnummer och sånt här också, så att folk kan kontakta er på hemsidan. Mm. Tack så jättemycket, Eva, för att jag fick komma. Tack själv. Jättetrevligt att ha dig här. Ja, tack. Hej. Hej. Det var programmet om glashyttans orangeri.
Det är ett riktigt smultronställe som ni inte får missa när ni är i närheten av Sjöbo. Eva och Inga-Lill gör allt de kan för att deras gäster ska känna sig välkomna. Maten och atmosfären är fantastiskt. Och varför inte passa på att köpa med sig några dricksglas gjorda av ölflaskor? Det är verkligen riktigt goda ambassadörer för Sjöbo kommun.